Från UFO Blue Line, strax start V64-1. Galoppinledningen för 3 Union Rouge och för 5 Tia Neotera. Det galopperar ju också nummer 4 Imagination. Ett Fox säljer att försöka behålla täten, men det går inte. För 7 Toronto Blue Line är kvickare ut. Toronto Blue Line nummer 7 i täten galopperar också nummer 2 Stormlight. På andra plats ett Fox Tailjet. På tredje nummer 6 King Brew. På fjärde nummer 8 Lord Granebo. På femte nummer 9 Being Served. Längre ner följer också i andra spår nummer 10 Play the Game. Björn Goop är intresserad av att nå täten bakom 6 King Brew, men det blir chi. Ja, det blir ingenting med det. Men jag måste ändå säga att Fox Tailjet var snabbare än jag hade räknat med. Och det var ju faktiskt nära att amatörerna fick rätt att hon kunde ta ledningen. Men nu ser det ut som det blir tredje häst på innerspår istället. 6 King Brew tar över täten. 500 meter travades på kilometertiden, en 15,3. Ryggledaren 7 Toronto Brulan, ett Fox Tailjet av tredje inner. På fjärde plats nummer 8 Lord Granebo. Vi letar efter favoritduon 13 Cosmopolita. Finländskan som vunnit hälften av sina 36 starter har en position en bit ner i fältet. Hon är trea i andra spår just nu tillsammans med Jorma Kontio. Och från kön, Thomas, kommer hennes värsta konkurrent nummer 14 nu för Brulan. Ta sats. Det här är ju en ibland ganska stökig häst som när han fungerar är oerhört starkt. Konstaterar att Jorma Kontio bakom favoriten nummer 13 Cosmopolita valde att sitta kvar. Tempot har ju varit högt där framme, så det var klokt av Jorma. Däremot får vi se hur det går för Fredrik Larsson sista varvet efter den här försäljningen. Varvet efter 1.17,4 och vi noterar att det är ett Foxtail Jet. Amatörernas hopp är ganska hyggligt placerat. Tredje invändigt, det ser omöjligt ut också. Nej, det tycker jag inte alls. Jag vet att tredje inner är en position som Thomas Nilsson faktiskt brukar förespråka ibland. Så jag och Charlotte har inte gett upp och Fox Tailjet är ju vår chans att ta ledningen här i första avdelningen. Så hon hänger på. Strax bara 500 meter kvar till mål. 6 King Brew leder, 9 Being Served på utsidan. 7 Toronto Brolan har krafter kvar i rygg. Ledaren ut i tredje spår är nummer 14 nu för Brolan på väg att tröttna. Andra häst i tredje spår, favoriten 13 Cosmopolita som strax måste göra någonting. Ja, måste ut i fjärde spår och rundan tröttnande ut för Brolan här. Och det var naturligtvis en nackdel. Nu kör Jorma Kontio vad han kan. Och det biter väl så där bara. Det ser inte ut att bli favoritseger i alla fall. Kommer strax in för upplopp. Det är 6 King Brew som leder för 9 Being Served. Ryggledaren 7 Toronto Brew Line på fjärde plats nummer 10 Play the Game. Längre ut kommer nummer 8 Lord Granebo. Ingen lucka för ett Fox Tailjet. Är det 6 King Brew som har greppet för 9 Being Served. Björn Goop fortfarande med grepp för 9 Being Served. Ska galoppera 7 Toronto Brew Line när han fick chansen. Vinsten till nummer 6 King Brew och Björn Goop. Och den hade inte vi med. Men som tur var så hade inte flickorna det heller. 6 King Brew var närmast för 9 Being Served och ett Fox Tailjet. Vinnarodd 7,88, segertiden 15,6. Någonting för trav och galopp om den skvallersida, va? Det går i starten. På väg mot täten nummer 2 Tribucco, galopp för 4 Gunnar Sting. 2 Tribucco har täten för 1 Eartha Kat. Fram på utsidan kommer loppets favorit nummer 6 Bruce Tilly. Däremellan nummer 3 Ålunda Namkos som låter favoriten trava vidare i tredje spår. Och det verkar som att Torbjörn Jansson har gett upp möjligheten åtminstone i det här läget att få ledningen, tog upp sin häst, avvaktar och kanske sätter in ytterligare en stöd för fronten. Eller kanske han kan krypa ner i någon position. Nej, det kan han inte. Han måste framåt. Favoriten 6 Bruce Tilly illa ute på väg upp utvändigt nummer 2 Tribucco rundar 3 Ålunda Namkos, men favoriten forceras vidare och har tagit över täten efter 500 meter med en kvick inledning. En 15,4 kilometer tiden 7 Alphone Road är just nu på sjätte plats. Tillbaka i loppet 600 meter från mål. 6 Bruce Tilly leder. Fick vid varvning nummer 13 4 Feet Runner på utsidan. Varvet travades efter en 17,4 och dessa två duellerar nu sida vid sida. På tredje plats nummer 5 De Vito. På fjärde 3 Ålunda Namkos. Medan amatörerna 7 Alphone Road är trea i andra spår en bit från segern. Det är bara så att Stig Johansson med nummer 13 4 Feet Runner har tryckt på hela sista varvet men verkar ha fallit på eget grepp. Han är trött nu och favoriten Bruce Tilly fortsätter än så länge med rätt så hyggligt steg. 6 Bruce Tilly som gör sin fjärde start i karriären och den första sedan 7 januari jagas nu närmast av nummer 5 De Vito som kommer upp på utsidan och vi har en överraskning på gång signerad modell större. 5 De Vito kopplar greppet på 6 Bruce Tilly som kämpar tappert och håller på att komma tillbaka men det går inte. 5 De Vito, Per Lennartsson sätter nosen först och fortfarande 0-0. 5 De Vito segrade före 6 Bruce Tilly och 13 4 Feet Runner. Vinnarodds 33,81. Segertiden 16,5 och efter 2 sjättedelar är ja, faktum är att hon får snart inte vara med. Det är bättre hon är med oss i proffslaget snart. Någon måtta får det vara. Ja, det är rätt.
Starten går, 5 Atlanta Broline galopperar på väg mot täten. Nummer 7 S Macker G invändigt och nummer 6 Ottosund som tar hand om ledningen. Det såg mörkt ut för 6 Ottosund kort efter start, men han har nu kommit till täten före 7 S Macker G 1 Summer Ocean. Och lyckosam inledning för amatörerna. Ja, verkligen. Det var på håret att han tappade vid starten med någon längd, men lyckades ändå få upp farten innan Örjan Kihlström hann ner, och därmed fick han också in benen och ledningen. 6 Ottosund före 7 S Macker G 1 Summer Ocean, 2 Egon Kuse, först ytter favoriten 3 Herman Bess. Första mellantiden, det har gått snabbt Thomas, 1:14,5 för nummer 6 Ottosund. 500 meter från mål, 6 Ottosund varvade på 1:16,0, har 3 Herman Bäst på utsidan i tredje spår nummer 9 Abelon. Där bakom som fjärde häst nummer 7 S Macker G fortfarande leder amatörernas hopp, 6 Ottosund, när nummer 9 Abelon tappar stilen fullständigt. Ja, blev trött, gick en väldigt bra repa på baksidan, men förtog sig på uppgiften, är på väg att galoppera nu och han är helt borta av loppet. Fredrik B. Larsson leder vid upploppets början bakom 6 Ottosund före nummer 3 Herman Bäst, ryggledaren nu ett Summer Ocean. Längre ut försöker 7 S Macker G, 6 Ottosund har greppet, så närmar sig nummer 7 S Macker G och Örjan Kihlström. Avståndet minskar och vi vinkar farväl till 6 Ottosund och till amatörerna och säger Örjan Kihlström, 7 S Macker G vinnare. Vi hade inte mer än, men inte amatörerna heller. Just det. Två är mål, nummer 6 Ottosund, 3 nummer 2 Egon Kuse. Vinnarodds 14,93, säger tiden 14,9 och värdet är halvväg 62 764 kronor. Sin musikalitet om 10 Guitar Man ska vinna, för den är en lite knepig häst här. Mm, tänker man inte är musikalisk då? Det vore bra för oss i och för sig. Absolut. 6 Lauritz Pride galopperar inledningen, 3 Doxology Movie på väg mot täten, före 2 Bambina High. Utifrån kommer också nummer 5 Philip AI, galopperar 2 Bambina High. 3 Doxology Movie före 4 Pantani, 5 Philip AE. Sedan följer rätt Sahara Standout just nu på fjärde plats. Och en lyckosam inledning för nummer 10 Guitar Man som är på femte plats nu. Mm, det ser nästan illavarsande bra ut. Och dessutom så leder ju nummer 3 Doxology Movie, och den har inte vi med på vårt system heller. 3 Doxology Movie som gör sin första start sedan 19 december. Kommer upp till första mellantiden efter 500 meter. Klockan stannar på 1:17,2. Favoriten 8 Sankt Jörgen är 4 utvändigt. Tillbaks i loppet 600 meter från 0-3. Doxology Movie varvade på synnerligen långsamma 1:19,0 och nu kör Fredrik B. Larsson vad som går. Ut i tredje spår 10 Guitar Man som skuggas av favoriten nummer 8 Sankt Jörgen. Men dessa har en bar bit fram till ledaren som ser oslagbar ut i det här läget. Mm, han ser riktigt bra ut och den har ju amatörlaget med, men den har inte du och jag, Johan. Det är så otäckt ut. Mycket, mycket skrämmande syn vi har framför oss. 3 Doxology Movie leder vid upploppets början. Långt ut till vänster kommer nummer 8 Sankt Jörgen. 3 Doxology Movie har avgjort det här loppet. Fredrik B. Larsson presenterar en häst i ett alldeles... Och så galopperar nästan ledaren. Tappar aktionen fullständigt, men Fredrik B. Larsson sköter det snyggt. Och det är på stappliga ben som 3 Doxology Movie når mållinjen som etta. Det är bara att gratulera amatörerna att ha ledningen med 1-0. 3 Doxology Movie närmast före 4 Pantani och 12 Elikonf. Vinnarodds 8,77 km tid, 1:17,0. Och titta på värdet, 2 avdelningar kvar. Fältet där, 2 Big Tour och öppnar kvickt före 3 Via. Från kommer också nummer 5 Kamgarn. Ryggledaren är Hot Onion medan 4 Jättekars placeras just nu på femte plats. En bra inledning av favoriten. Ja, en väldigt säker sådan. Stig Johansson tog ingen chans. Det är möjligt att han i första skedet hade en förhoppning om att kunna få ledningen, men upptäckte snart att det gäller att byta taktik här. 2 Big Tour är främst, 5 Kamgarn först ytter, ryggledaren är Hot Onion. Nu kommer avancemanget från favoriten 4 Jättekars. Men jag har ingen känsla av att han kommer att nå täten. Daniel Jolson som leder just nu med nummer 2 Big Tour och trivs säkert i den positionen är över från start och kommer troligen att försvara sig. Strax får vi besked. 2 Big Tour nådde 500 meter på 1:13,9. Fångar nu upp favoriten nummer 4, Jättekärsk. Och Charlotte, ni håller på Stig och Johansson och han får tuffast möjliga löpning. Är du orolig? Nej, jag tycker det ser bra ut. Alltså. Jag tror nog att vi har en chans att ta hem det här. Hoppet är ju det sista som överger människan. 1 Hot Onion, ryggledaren, andra ytter, 5 Kamgarn, tredje ytter, 3 Vea.
som fyra i andra. Spår nummer 6, Just Legend, näst sist utvändigt 8. Bossler Hanover avslutar det hela, gör nummer 7, Costume FC. Vi får Daniel Olsson styra och ställa precis som han önskar. Tidsnoteringen efter 1 km, 1.16,3. Och nu talar allt för att någon av täthästarna gör upp om segern. Stig Johansson fick ju en bra position som tredje häst i andra spår. Valde bort den mot att gå fram i den så kallade dödspositionen snett utanpå ledaren. Det brukar vara sämre, men med det låga tempot så kan det ha varit rätt. Det är sällan Stig Johansson gör misstag. Ja, men han är inte mer en människa han heller, så visst gör han misstag precis som alla vi andra. Betydligt mindre än vad jag gör i alla fall. Ja. Två Big Toro leder ut på sista bort långsidan. 4 jättekarsk på utsidan. Big Toro som ger en ensam vinnare i hela potten. Nu kommer avancemanget från nummer 8. Bossler, Hanover och Olle Goop som skuggas av 7. Costume FC. Men nu skruvas tempot upp. Nu ser man med blotta ögat, Thomas, att det går mycket, mycket fortare. Ja, och det betyder då att de hästarna som sitter i kön och som är ute i tredje spår och laddar för fullt, de får svårigheter, för de går maximal hastighet just nu och det tröttar. Och de drar framme har förmodligen en liten växel kvar. 2 Big Toro som vi har med men inte amatörerna leder. 4 jättekärsk. Amatörernas spik är på utsidan. Det handlar om stora pengar på V64. Kuskarna gör vad de kan just nu. 2 Big Toro, men håller han hela vägen? Ja, det kan han göra. Jag tror i alla fall inte att några jackpot-hästar kan blanda sig i det här, utan det här blir miljoner. 2 Big Toro, 4 jättekärsk sida vid sida. Fortfarande har 2 Big Toro kommandot. 4 jättekärsk försöker. Kommer inte närmare. Daniel Olsson kommer att hålla undan. 2 Big Toro vinner. Vi kvitterar och en ensam vinnare tar hela potten. Grattis! 2 mål 4 jättekärsk, 3 nummer 1 Hot Onion. Vinnarodset 4,00, segertiden 15,5.